För oss på Sekab så är det framförallt viktigt med snabba godsflöden till våra kunder i södra Sverige och ut på den europeiska kontinenten. Och våra produkter, våra gröna kemikalier, behöver komma fram snabbt. De ska helst inte fastna i några stopp, utan det är viktigt, inte minst säkerhetsmässigt, med snabba och effektiva flöden. Sen så är vi också en arbetsgivare som hela tiden vi letar efter ny arbetskraft, och vi vill ju kunna utvidga vår arbetsmarknadsregion och kunna hitta kompetens i andra kommuner och kompetens som kan pendla till oss i Örnsköldsvik. Och så också där så vore det oerhört viktigt med snabbare och säkrare tågtransporter. Så för oss är såväl persontrafik som gods väldigt viktigt.